Då gör jag så här, Peter och David. Jag låter att ni får välja det här själva, vilken ni vill. Ja, vitvaror är närmast mig, så då tar jag det, programledare. Ja, gör det. Och vem börjar utav herrarna? Jag kan börja. Okej, okay. David. Ja, då ska vi se. 30 sekunder från och med nu. Ja, det är så mysigt. Jag går bara omkring här utan då. Nästa gång ska vi säga det säger du, vad säger du, Johan Anders S. Nilsson? Ja, jag sitter, ska säga. Ni är väldigt mycket välkomna ska det vara. Så du har både 25 kilo müsli och så har ni en annan. Locket. Okej, vad roligt. Okej. Vad roligt. Alltså du med Torsten Fling. Ja, jättekul alltså. Nej. Välkommen till dansbandskampen. Okej. Ja, bäst. Nej, nu Torsten. Okej. Men du visste att John F. Kennedy vet han gillade åka slalom. Men ska vi inte dricka istället? Nej, men fan. Okej, Ivar Åsberg, fan vad kul att du är med! Ja, jag är Fredrik Filip! Alltså, jag är så jävla glad. Alltså. Här står jag i ett jävligt gammalt tv-program med dåliga kulisser och jävligt risiga gäster. Men Anne Rydé, du har varit med 100 gånger, men du känns fräsch! Ja, jag är Lasse Kronik! Ja! Ja. 30 sekunder vitvaror. Lycka till. Okej. Okay, ja. Gung, gung. Mikrom också. Tack. Ja. Okej. La la la. Du skriker. Ja, skrika. Det var starkt. Det var en kaffemaskin. Det var starkt. Ja, det var jättestarkt. Ja, just det. Starkare än kaffe. Ja, det är sprit. Det måste vara. Det där gick för fort. Det gick jättefort. Det måste ha varit espressofart. Bra. Espressomaskin. Jag tog en kaffemaskin. Ja, förlåt. Och sen okay. Sist, ska vi se. Ryggsäck. Nej. Hur är det nu, Peter? Tom. Massage. 1, 2, 3, 4, 5. Tom. Äggklocka? Nej, men... vad det ska bli gott med... En smörgås. Vilken tur att vi har en... Baguette. Nej, jag tror inte. Två. Bör. En ugn. Ett toast. Ja. Precis, en brödrost. Tack. Då måste jag ha en vinnare här. Och efter noga övervägande med den... silkestunnast av alla marginaler så vinner här med tiebreak-siffrorna 86-84 i femte set vinner David och Peter. Så nära var det. Så. Tack.